Kammaren övergår nu till att debattera socialutskottets betänkande 8, apoteks- och läkemedelsfrågor. Och här går ordet först till Mikael Dahlqvist, Socialdemokraterna, för anförande. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Aldrig i historien har läkemedelsfrågorna varit i så stort fokus som under pandemin. Befolkningen efterlyser och väntar på effektiva läkemedel och vacciner mot det lömska viruset som härjar. I snart ett år har pandemin hållit stora delar av vår väg i sitt grepp. För vår del började eländet i mars månad i fjol. Stora mänskliga och ekonomiska uppoffringar görs dagligen med att få bukt på pandemin. Allt för många har förlorat en anhörig eller vän. Vi kan aldrig nog understryka vilken svår situation vi befinner oss i. Men tack vare ett globalt samarbete inom forskningen och stora ekonomiska resurser som har tillförts så har det på extremt kort tid kommit fram nya vacciner. Det tog endast 300 dagar ifrån ett oidentifierat virus tills det första vaccinet godkändes. Normalt brukar det ta minst 5-10 år, en vetenskaplig bedrift. Förändringar sker allt snabbare på det medicinska området och de senaste åren har stora genombrott ägt rum. Nya avancerade terapier, såsom gen- och cellterapier, kan nu bota vissa sjukdomar som bara för några år sedan var obotliga. En naturligtvis en glädjande utveckling för oss alla. Men samtidigt gör stora framsteg inom läkemedelsområdet så uppkommer utmaningar. Och kanske den största och svåraste utmaningen är och skapa långsiktig finansiering för alla nya behandlingar. De nya behandlingarna kostar initialt betydligt mer än de traditionella medicinerna. En annan utmaning är naturligtvis att se till att alla får ta del av behandlingen, oavsett var i landet du bor. Och den tredje är naturligtvis att inom sjukvården så måste man se till att kunna föra över kunskapen emellan verksamheter och ut i landet. Fru talman, visserligen har pandemin blottat stora brister inom läkemedelsområdet, men en del var tyvärr kända innan pandemin. Redan för några år sedan började eländet med restnoterade läkemedel, då flera fick inte sina läkemedel på apoteket. Ett globalt problem, vill jag påstå. Det bygger bara på att man har för få fabriker koncentrerade till få delar i vägen. Och det bygger också på ekonomiska incitament, just in time. Alltså man frattar lager på lastbilen. Och händer det då något med produktionen så står man där. Men jag är glad i alla fall att regeringen har redan för några år sedan tagit den här frågan på allvar och även EU har gjort det via sin läkemedelsstrategi. För här är det klart att vi måste hitta en lösning för restnoterade läkemedel framöver. Vi måste också fundera på om vi ska ha fler fabriker, speciellt nu vi behöver så mycket vaccin och kommer behöva i många år framöver, tror jag. Fru talman! Självklart ska alla våra människor i vårt avlånga land erbjudas god vård efter behov och lika villkor. Därför har regeringen tillfört historiskt stora resurser till sjukvården. Men vi har även ökat anslaget till läkemedelsförmånerna för att kunna möta utvecklingen av nya läkemedel. Men det är regionerna som har ansvaret, och men staten stöder regionerna i det arbetet. Flera insatser har gjorts för att underlätta införandet av nya mediciner. Syftet är naturligtvis att uppnå en jämlik och ändamålsenlig läkemedelsanvändning. I det arbetet involveras flera myndigheter, samtliga regioner och även läkemedelsföretag och patientorganisationer.
Inom ramen för satsningen för regeringen etablerades redan 2018 ett centrum för avancerade terapier kallas CAMP. CAMP fokuserar på den vetenskapliga teknik och infrastruktur som krävs för att implementera avancerade terapier i Sverige, däribland läkemedel baserade på genterapi. På senare år också regeringen givit TLV, Tandvårds- och läkemedelsförvaltningsverket, ett antal uppdrag som har bäring på möjligheten att kunna tillgängliggöra nya, dyra läkemedelsrelaterade behandlingar. Även läkemedelsutredningen pekar på behovet av att tillföra extra resurser för de nya, moderna medicinerna. För regeringen är forskning och utveckling av läkemedel i Sverige en viktig fråga. Näringen bidrar starkt till vår BNP, forskning och innovationsförmåga. Därför 2019 presenterade regeringen en nationell life science-strategi som är ett digert program på olika områden. Och även i det programmet lyft möjligheten om att ha en effektiv process för att implantera nya terapier. Regeringen har fokus på jämlik införande av nya terapier med apotekets samt apotekets hälsofrämjande arbete. På grund av omfattande arbete med covid-19 har dock Socialdepartementet på sänkta takten i flera olika processer. Fru talman, en annan fråga som diskuteras är apotekets framtida roll. I och med avregleringen av apoteksmonopolet har kommit och bildas fler apotekskedjor och nya apotek öppnas. Servicen har blivit bättre för stadsbor, men i mindre orterna och glesbygd har snarare blivit sämre. Vi har kunnat minska detta något med att införa ett särskilt glesbygdsbidrag att söka. Ett 50-tal apotek erhåller detta stöd idag. Men vi är ganska överens om att vi måste hitta nya tjänster och produkter för apoteken framöver. Och här har då regeringen redan gett i uppdrag att titta på det när det handlar om både kompetensutveckling och de möjligheterna. Avslutningsvis, fru talman, jag kan konstatera att den reformen för barn och ungdomar som handlar om kostnadsfria läkemedel som infördes tidigare har fått ett starkt genomslag. Och andelen barn som hämtat ut läkemedel har ökat. Socialstyrelsen konstaterar även också att barn i familjer med lägre inkomster och utbildning i andra familjer har ökat. Ingen ska behöva vänta med vård och behandling i vårt land utifrån ekonomin. Jag står bakom våra reservationer men yrkar bifall till reservation 11, apotekets hälsofrämjande arbete för tidsvinning. Tack för det. Då går ordet till Ulrika Jörgensen, Moderaterna, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. Idag ska vi debattera apoteks- och läkemedelsfrågor. Och det är glädjande att det finns två viktiga tillkännagivanden till regeringen. Ett om apotekets hälsofrämjande arbete och ett om ett jämlikt införande av nya behandlingsmetoder. Och mycket har hänt och lite visste vi om hur ett virus skulle påverka hela landet och hela världen. Aldrig förr har det varit mer aktuellt än nu att jobba med både de hälsoförebyggande frågorna och vaccinationerna. Och tack vare läkemedelsbolagen och industrin har vaccin för covid-19 på rekordtid tagit fram och vaccinationen är nu igång, men om än i en liten skala. Nu är det av största vikt att Sverige får mer vaccin och kan öka upp vaccinationstakten. Vaccinationer är en av de viktigaste och största samhällsinsatserna för att förebygga och förhindra sjukdomar och virus. Fru talman, förra året när pandemin hade börjat så valde jag att kombinera riksdagsarbete med att stötta upp en sjuksköterska på hemmaplan, närmare bestämt i hemsjukvården i min kommun Kungsbacka i Halland. Jag upplevde just då att i början av pandemin att jag kunde göra mer samhällsnytta där. Det blev många viktiga diskussioner runt lunchbordet med både gamla och nya kollegor. Allt från skydds- och testmaterial till hur världen har utvecklats. Detta blandat med många skratt och gamla minnen. Vården är mer komplex och mer avancerad sjukvård utförs i hemmet med hjälp av medicintekniska produkter. Som på ett helt annat sätt än innan. Mötet
och tacksamheten som jag mötte i patientens hem var precis lika givande som för 15 år sedan, då jag då arbetade som sjuksköterska i hemsjukvården. Men när jag satt där och förberedde mig inför dagens debatt så kom jag att tänka på alla dessa patienter som nu kan vårdas i hemmet tack just vare utvecklingen av de bland annat medicintekniska produkterna och behandlingsmetoderna. Det är en fantastisk utveckling. Det har ju även inneburit möjlighet att kunna få spendera sin sista tid hemma med nära och kära om man så önskar. Fru talman, att få sjukvården i hemsjukvården att fungera optimalt krävs mycket logistik mellan flertalet olika aktörer och vårdgivare. En morgonplanering kan lätt gå förändrad efter hembesöket hos första patienten. En försämring kan ha skett och en läkarkontakt behövs. Nya prover kanske ordineras, ny läkemedelsbehandling, men journalsystemen, varken för läkemedel, hemtjänstinsatser eller patientjournal är sammankopplade, vilket skapar onödigt mer arbete och är framförallt inte patientsäkert. Ja, mycket har blivit bättre i vården, men här finns det mycket att förbättra. Det är bra att det blir en nationell läkemedelslista nu till sommaren, men den borde ju självklart vara ihopkopplad med journalsystemen. Medicintekniska produkter är allt från enkla förbrukningsmaterial som sprutor till hemmonitorer och avancerade röntgenutrustningar. Men även testutrustning och skyddsmaterial ingår här. Lika viktigt som att läkemedelsbehandling ska vara jämlik och finnas i hela landet så ska även medicintekniska produkter finnas jämlikt och tillgängligt. Fru talman, låt mig ta ett exempel. Den medicintekniska utvecklingen rörande diabetes går snabbt fram. Det är positivt. Men produkter som inte kom patienten till gang, det spelar ju mindre nytta och mindre roll. Tillgången till nya medicinska hjälpmedel som avancerade insulinpumpar och system för kontinuerlig insulinglukosmätning skiljer sig kraftigt åt mellan våra 21 regioner. Här är det viktigt med Socialstyrelsens riktlinjer och framförallt att dessa riktlinjer efterföljs. Och det får inte bero på var i landet du bor. Fru talman, apotekens roll i samhället är väsentligt och Moderaterna anser att apotekens roll i framtiden borde stärkas, utvecklas och ses över. Att lyfta apotekens roll och uppdrag i framtiden kan bland annat handla om att avlasta vården, till exempel genom att apoteken kan arbeta med hälsofrämjande, införa egenvårdsrådgivare som kan instruera och ge råd för egenvård. Ett annat sätt skulle kunna vara att hälsoundersökningar utförs i samband med att man hämtar ut sitt läkemedel på apoteket. Ytterligare förslag som vi moderater ser nu i och med pandemin är att farmaceuter skulle kunna vara behjälpliga med att administrera och utföra vaccinationer. Fru talman, vi moderater föreslår en nationell läkemedelsstrategi med syfte att få en jämlik och god tillgång till nya innovationer och mer avancerad läkemedelsbehandlingar. Sverige ska ligga i framkant avseende patienternas tillgång till de senaste innovationerna inom avancerad medicinteknik, nya avancerade kraftfulla läkemedelsbehandlingar och användning av digital teknik som AI inom vård och omsorg. Det är en mycket hoppfull och lovande utveckling som nu sker inom medicinteknik och läkemedel. Det bedrivs forskning som till betydande delar rör svåra sjukdomar och diagnoser som cancer, infektionssjukdomar, hjärt- och kärlsjukdomar för att nämna några. Inom den närmsta framtiden kommer mycket att den fortsatta forskningen och utvecklingen av vården handlar om immunterapi, cellterapi och genterapi. Denna medicinska utveckling kan med stor sannolikhet leda till att kunna ställa diagnoser och kombination med mer individuella behandlingar leda till att bota tidigare obotligt sjuka människor, vilket är helt fantastiskt. Avslutningsvis, fru talman, så är det inte utan stolthet jag lyfter mitt hemland Region Halland som för mer än 10 år sedan startade Hälsoteknikcentrum som nu övergår till Leap for Life. Leap for Life, ett innovationscentrum för Region Halland, Högskolan i Halmstad och alla de halländska kommunerna. Och näringslivet är deras gemensamma strävan att förändra och utveckla framtidens vård. Informationsdriven vård där hälsodata möter AI. Där har vi en del av framtidens hälso- och sjukvård, tror jag. Och givetvis ställer vi moderater oss bakom alla våra reservationer, men för tidsvinnings skull så yrkar jag på reservation 1. Tack så mycket för det. Då går ordet till Klara Aranda, Sverigedemokraterna, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. I och med pandemin har vi lärt oss att se saker och ting ur ett nytt perspektiv. Och vi har också insett vår sårbarhet. Vi har lärt oss att ingenting bör tas för givet. Vi har sett hur löften och avtal tappar sitt egentliga värde från en dag till en annan. Och hur vaccinleveranser påverkas av faktorer som vi egentligen inte har någon makt över. Det är ett antal doser som först utlovas
levereras inte och vaccinationstakten påverkas. Resurserna för att vaccinera finns. Det är avsaknaden av vaccin som ställer till det. I den svåra kris vi befinner oss i är vaccinet ett ljus i tunneln. Det inger hopp till mor- och farföräldrar som inte har haft möjlighet att träffa sina barnbarn. Det innebär framtidstro för alla de som måste befinna sig i ofrivillig isolering och lider svårt av det. Det ger förhoppningar om att vi kanske kan få återgå till en normal vardag igen. Vaccinets roll kommer att vara lika avgörande i kommande pandemier. Och därför är det också viktigt att vi tänker om och ser till vad som kan vara bäst för vårt land och vår befolkning på lång sikt. När det gäller både tillgången till vaccin och till läkemedel är det, inte minst av nämnda skäl, extra viktigt att Sverige kommer ifrån sin nuvarande beroendeställning och att vi inser vikten av att stärka den medicinska forskningen i vårt land och samtidigt också verka för att stimulera till fler kliniska studier baserat på de faktiska behov som finns. Coronapandemin kommer att få långtgående effekter på vårt samhälle. En fråga som har uppmärksammats allt mer under senare tid är de långtidssymptom som covid-19 inneburit för många. Så kallat långtidscovid. Många som drabbats av covid-19 har varit sjuka under en längre tid och eftersom det saknas kunskap om tillståndet har det varit både problematiskt att få vård och i vissa fall även svårt att få sjukersättning. Enligt en studie från Göteborgs universitet har även visat sig att en del patienter som vårdas på sjukhus för covid-19 visar tecken på hjärnskada. Vilket både är oroväckande och väldigt allvarligt. Det är en hög andel personer som drabbats av så kallad långtidscovid. Och det finns stora behov av ny kunskap. Satsningar på området är därför helt avgörande. Enligt brittisk statistik får 9,8% av de som insjuknat i covid-19 även långvariga symptom. Mycket pekar därför på att effekterna av covid-19 kan komma att bli omfattande och vi behöver ha en god beredskap inför detta. Det finns länder som har öppnat särskilda kliniker för långtidscovid. I Danmark finns det exempelvis 9 kliniker och i England har man öppnat 72 kliniker. Vi står således inför helt nya utmaningar och det kommer också att kräva sina unika lösningar. Samhället måste vara redo och vi måste löpande anpassa oss till nya kunskaper om viruset och dess effekter. Fru talman, det genomfördes en omreglering av apoteksmarknaden år 2009, vilket har inneburit att apotekstätheten och tillgängligheten har ökat. Sverigedemokraterna värnar apoteksbranschens möjlighet till en säker, trygg och välfungerande läkemedelsförsörjning. Vi ställer oss också positiva till det faktum att fler faktiskt har fått möjlighet att starta och driva egna apotek. Eftersom vi värderar företagsamhet och initiativkraft mycket högt. Våra apotek har högutbildad personal och vi anser att det många gånger är en underutnyttjad resurs. Apoteken kan spela en viktig roll när det gäller att avlasta hälso- och sjukvården. Apoteken skulle exempelvis kunna utföra enklare laboratorieverksamhet såsom blodtrycksmätningar, blodsockerkontroll och allergitester. Apoteken har också alla förutsättningar att kunna erbjuda hälsofrämjande samtal, råd och utbildning för att hjälpa personer med exempelvis viktnedgång, rökavvänjning, stresshantering eller minskad alkoholkonsumtion. Sveriges apotek och farmaceuter har aviserat att man önskar ta ett större ansvar och samarbeta med berörda myndigheter med anledning av coronaviruset och den rådande situationen med smittspridningen. Vi har 1400 apotek i Sverige och mer än över 5000 legitimerade farmaceuter. Och de kan bistå oss på olika sätt. Och vi tycker att vi borde ta tillvara på alla befintliga resurser, framförallt nu under pandemin. Enligt Sveriges apoteksförening kan farmaceuterna med sin kompetens ge råd och information som syftar till att minska smittspridningen i vårt samhälle.
Farmaceuterna kan likaså bidra till att hantera eventuella bristsituationer och också vara en garant för att patienter får sin nödvändiga läkemedelsbehandling. Apotekens förhållningssätt måste klargöras, och det gäller självklart inte bara under pandemi. Vi anser därför att det finns många goda skäl till att utöka och förstärka apotekens roll i vårdkedjan. Och med det sagt vill jag avslutningsvis yrka på Sverigedemokraternas reservation nummer 10. Tack! Tack så mycket för det. Då går ordet till Sofia Nilsson, Centerpartiet, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. Att få debattera apotek- och läkemedelsfrågor, det är otroligt spännande. Dels eftersom det inom läkemedelsområdet händer väldigt, väldigt mycket. Men kanske så är debatten extra spännande eftersom jag ser en sån enormt stor potential för apoteken faktiskt skulle kunna utvecklas framöver och på riktigt kunna vara den där viktiga första och sista länken i vårdkedjan. Inom läkemedelsområdet så händer det ju som sagt väldigt mycket, och det är väldigt spännande. Läkemedel och medicinteknik utvecklas i ett högt tempo och gör att vi kan rädda fler liv och skapa en bättre vardag och ett bättre liv för många människor. Tittar vi bara på de 5 senaste åren inom läkemedelsutvecklingen så har vi gjort enorma framsteg. Men ska vi lyckas hela vägen från forskning och hela vägen ut till patienten så måste vi ta ett större grepp om jämlikheten i hela landet. Inte minst så gäller det jämlikheten för införandet av nya behandlingsmetoder och medicintekniska produkter. Därför så är det bra att den nationella läkemedelsstrategins huvudsakliga inriktning för kommande period är just att förbättra förutsättningarna för ökad patientsäkerhet och en mer jämlik läkemedelsanvändning. I läkemedelsstrategin så lyfter man särskilt fram möjligheten att kunna tillgängliggöra nya, dyra läkemedelsrelaterade behandlingar. Jag kommer att fortsätta följa detta område eftersom det är av hög prioritet för att vi ska kunna skapa jämlika förutsättningar och få tillgång till behandling oavsett var i landet man bor. Men baksidan av läkemedelsmyntet är alla de felbehandlingar som görs och som leder till att människor drabbas av sjukdom och kanske död just på grund av felaktig läkemedelsbehandling. Fru talman, den värst drabbade patientgruppen skulle jag vilja säga är de mest sjuka äldre. Här anser jag att lagen både måste skärpas till, men framförallt så måste man börja följa den lagstiftning som faktiskt finns och göra de läkemedelsgenomgångar som man ska. Inte sällan så används läkemedel som överhuvudtaget inte är utprövade för äldre. Och just läkemedelsgenomgångarna har visat sig vara ett verksamt instrument som kan reducera risken för felaktig läkemedelsbehandling av äldre. Och här finns väldigt mycket mer att göra, och det är en fråga som vi måste fortsätta att arbeta aktivt med både ute i regionerna och i kommunerna. Fru talman, jag tror att samtliga som sitter här och tittar idag och samtliga som finns här inne i kammaren har besökt ett apotek någon gång under det senaste året. Antingen var man kanske där för att själv hämta ut en livsnödvändig medicin, för att få rådgivning kring sina läkemedel eller för att köpa någon egenvårdsprodukt till sig själv eller kanske till sin mammas vintertorra händer. Andra kanske besökte sitt apotek för att träffa sjuksköterskan på dennes mottagning. För ett apotek idag, det är långt ifrån att bara vara ett ställe där man hämtar ut sin medicin. Ett fungerande apotek, det är ett apotek med en nära och förtroendefull relation med kunden och som kan hjälpa till att få bästa möjliga läkemedelsanvändning. Apoteken finns verkligen etablerade runt om i hela landet idag. De har en stark ställning och ett högt förtroende bland allmänheten. Tänk om vi hade kunnat utveckla dessa verksamheter ännu mer. Tänk om vi på ett ännu bättre sätt hade kunnat låta apoteken bli den viktiga första och sista länken i vårdkedjan. Apoteken har Sveriges i särklass största och bästa expertis när det gäller läkemedel och läkemedlens betydelse för patienten. Och denna resurs kan användas bättre och på så sätt bidra till minskade kostnader för felaktig läkemedelsanvändning samt minska risken för att patienter lider i onödan på grund av felaktig medicinering. Om vi kopplar tillbaka till äldre och deras medicinering så tror jag att apoteken och dess expertkunskaper kan bidra till enormt mycket genom läkemedelsgenomgångar, rådgivning och så vidare.
I många länder så har apoteken en tyngre och mer utvecklad roll i hälso- och sjukvårdskedjan. Jag hade gärna sett den utvecklingen även här i Sverige, där apoteken som exempel skulle kunna arbeta mer med rådgivning, vård för enklare åkommor, sjuksköterskemottagningar, provtagning och tester. För apoteken kan ju då fånga upp personer som ännu inte är patienter i primärvården, men som kan ha stor nytta av apotekens tjänster som stöd för att leva ett mer hälsosamt liv. Och på så sätt så stärker vi patientmakten och egenvården samtidigt som vi avlastar vården. Jag ser, precis som apoteken själva också gör, att här finns en stor potential. Men här finns en del orosmoln på horisonten. Förutom ett motstånd i lagstiftning så handlar det ett av dem om den allt mer skriande bristen på farmaceuter och vad det faktiskt kan leda till. Och här måste vi ta krafttag. För talman, för ska man kunna hålla ett apotek öppet idag så är kravet att det finns en farmaceut fysiskt på plats som ska kunna expediera ett läkemedel. Och i och med bristen på farmaceuter är så stor så kan detta leda till att vissa apotek på mindre orter i glesbygd faktiskt kommer till att tvingas att stängas eller dra ner kraftigt på sina öppettider. Och redan idag så vittnar många apotek om svårigheter att rekrytera farmaceuter till mindre orter. Men detta problem skulle kunna lösas om vi bara tillät farmaceuter att arbeta på distans. Tekniken finns och det fungerar i andra länder, så varför inte även i Sverige? Idag går då ingen läkare på distans och får såväl diagnos som behandling ordinerat digitalt. Men det finns inte någon möjlighet att expediera ett läkemedel med en farmaceut på distans. Vi anser därför att lagstiftningen bör ses över och att regeringen behöver ta de initiativ som behövs för att möjliggöra för farmaceuter att delta på distans. Så därför vill jag yrka bifall till reservation nummer 14 som syftar till just detta. Och naturligtvis så står jag bakom Centerpartiets övriga förslag, men av tidsvinningsskull så yrkar jag bara bifall till just den reservationen. Tack. Tack för det. Och då går ordet till Karin Rågsjö, Vänsterpartiet, framförande. Varsågod. Tack, fru ordförande. Vi lever ju i en kris och den har även påverkat brist på mediciner under våren, det vi alla är medvetna om. Minskade lager skapar ju risker i ett normalläge, och när det gäller internationella kriser som den vi lever i nu blir riskerna väldigt mycket tydligare. Riksrevisionen skrev så här 2018. I den nationella risk- och förmågebedömningen för 2016 ansåg MSB att Sverige är fortsatt beroende av import av läkemedel. Sveriges inhemska produktion av läkemedel är liten och inga vacciner produceras nationellt. Samtidigt har apotek, sjukhus och grossister minskat sin lagerhållning. Så ser verkligheten ut, och det är ett väldigt trist läge att gå in i när vi har den här pandemin och är helt beroende av just de privata bolagen. Nu har vi också vaccin på väg in, det har många lyft, det tycker jag bara är fantastiskt. För ett år sedan så trodde ingen att vi skulle ha ett vaccin. Men vi är som sagt beroende av andra aktörer. Det är ju inte Folkhälsomyndigheten, regering eller riksdag eller regioner som kan se till att vi får in leveranserna från läkemedelsbolagen. Så det här är en fråga man måste titta över. Alltså, hur kan vi öka den egna produktionen av läkemedel och vaccin i framtiden? Men det återkommer jag till i en annan debatt. Regeringen har under 2019 fattat beslut om olika åtgärder för att bättra på informationen om myndigheters samordning av läkemedelsbristen, och det är ju bra. Men strukturella problem kan man liksom inte informera bort, det blir inte så bra. Och bristen på läkemedel, det är inte bara en fråga för Sverige, utan det är hela Europa som larmar om det här. Frankrike, Italien, Belgien, Polen, Nederländerna. Och Nederländernas hälsominister har föreslagit en offentligt ägd läkemedelstillverkning på EU-nivå. Och det låter ju lite lockande för en vänsterpartist. Att sätta sitt hopp till enbart privata läkemedelsbolag, det känns inte alltid så tryggt, fru talman. Det nu gällande systemet med läkemedelstillverkning i Sverige och andra länder med bristande krav på just lagerhållning skapar ju risksituationer för tusentals människor. Och det kan bara inte viftas bort med att de flesta som köper läkemedel är väldigt nöjda.
Idag så finns det heller inget samlat ansvar för tillgängligheten av läkemedel. Läkemedelsverket samlar in information och följer utvecklingen. Men det skulle ju behövas en central aktör med en tydlig ansvarsfördelning om vem som ska göra vad i detta. De som ska förskriva läkemedel och expediera måste ha full koll på vad som finns tillgängligt. Och det måste finnas också en myndighet som har kunskap om allt från tillgänglighet från producenter till den som är i behov av ett läkemedel. Och här tycker vi att Läkemedelsverket skulle vara en utmärkt aktör just för detta. För att ha en nationell koll på restnoterade läkemedel, flöden från apotek, läkemedelsföretag och hälso- och sjukvården. Då skulle man kunna säkra upp detta. De förändringar, fru talman, som den borgerliga regeringen genomförde inom det svenska apotekssystemet med avregleringen 2009, det har ju medfört vissa brister i systemet och negativa effekter för lagerhållning. Samtidigt som tillgängligheten på apotek är enorm i innerstan, måste jag säga. Jag har typ 100 meters gångavstånd till 4 apotek. Man måste säga att det är full pott för oss som bor i storstäderna, fru talman. Vi anser i Vänsterpartiet att förändringarna var rent ideologiskt drivna och man hade kanske den här felaktiga utgångspunkten att läkemedel är som vilken detaljhandelsvara som helst. Vi sa nej till avregleringen av apoteket just på grund av de här marknadsideologiska tankarna bakom. Och vi hade ett ganska väl fungerande system. Det system vi har nu funkar också, men med brist på lagerhållning och med ojämlikhet över landet så kanske inte är på topp. De riktiga vinnarna när det gäller just avregleringen, det var ju faktiskt näringslivet. Man sa också att den här avregleringen skulle innebära att det skulle bli många små familjeägda apotek över landet. Riktigt så blev det ju inte. Jag har träffat några av de här familjeägda apoteken som har fått slåss med näbbar och klor. Och inte många av dem är kvar nu. De stora förlorarna i det här, det var ju skattebetalarna. Tillgänglighet är ju så mycket mer än ett antal apotek per invånare. Det handlar ju också om att oavsett var du bor ska du ha snabb tillgång till just ditt läkare, så att säga, din medicin. Fru talman, enligt en Novus-undersökning så vill drygt 6 av 10 svenskar återförstatliga apoteken. Det gjordes 17 april 2020. Efter utförsäljningen av Apoteket AB har ju nya affärsmodeller uppstått för att öka just aktieägarvärdet. Det är olika kluster, kedjor kombinerat med livsmedelsaffärer. Man får fina poäng om man handlar i en viss affär och på samma apotek som ligger i anslutning till affärskedjan och så vidare. Och det här kan innebära att folkhälsoaspekten skjuts i bakgrunden. Tycker vi. Vi vill därför initiera, fru talman, en översyn av apoteksmarknaden och förutsättningarna för ett statligt ägande av apoteken. Reservation nummer 7 lyfter jag i detta. Det finns ju en väldigt klassmässig ojämlikhet i hälsa, men även en geografisk. Många av de här nya läkemedel som är superpotenta, exempelvis när det gäller cancer och olika behandlingsmetoder, tas fram. De är väldigt effektiva men dyra. Och det här innebär ekonomiska utmaningar för regioner, men också etiska. Vilka patienter ska få den här typen av läkemedel? Och dyra läkemedel har betydelse för patienter i alla regioner. Men det blir extra hög belastning för regioner som har ett svagare ekonomiskt läge. Och därför är det väldigt bra att vi, majoriteten av utskottet, har hittat en modell för jämlika, vill hitta en modell för jämlika behandlingsmetoder geografiskt. Och det ställer sig Vänsterpartiet bakom. Jag ska också säga att 2016, det är några år sedan dess, så blev det fri medicin för barn upp till 18 år. Och det är en väldigt stor lättnad för många familjer med svag ekonomi. Och jag är glad att det rullar vidare. Jämlikhet är aldrig fel när det gäller hälso- och sjukvård. Tack, fru talman. Ja, men tack så mycket för det. Då går ordet till Pia Stensland, Kristdemokraterna, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. För oss kristdemokrater är apoteken en självklar del av hälso- och sjukvårdskedjan. Men dessvärre upplever vi att apoteken och dess högutbildade personal idag är en underutnyttjad resurs. Genom att utöka och förstärka apotekens och farmaceutens roll i vårdkedjan så kan framförallt primärvården avlastas.
Vårdens resurser kan då riktas effektivare mot de patienter som har det största vårdbehovet, och detta är något som vi kristdemokrater har lagt konkreta förslag kring i flera år här i riksdagen. Och jag är därför glad, fru talman, över att socialutskottet nu bifaller ett av kristdemokraternas förslag inom just detta området. Utskottet uttalar att det är angeläget att apotekens stödjande roll inom det hälsofrämjande arbetet utvecklas och stärks. Och jag ser fram emot att följa regeringens hantering av detta tillkännagivande noga. Fru talman, så kallade farmaceutiska tjänster, det är väl etablerat i många andra länder. Och det är ett utmärkt sätt att ta tillvara på farmaceuternas kompetens. Och detta då samtidigt som den rådgivning och egenvård som idag erbjuds på apoteken kan förstärkas och patientens tillgång till läkemedel kan förbättras under patientsäkra former. Och det är därför välkommet att regeringen nu ger Tandvårds- och läkemedelsförmånsverket uppdraget att utföra en större försöksverksamhet kring farmaceutiska tjänster, och då med fokus på rådgivning och bättre läkemedelsanvändning. Från Kristdemokraternas sida anser vi dock att det finns ytterligare ett antal farmaceutiska tjänster som borde ingå i försöksverksamheten, och jag vill därför yrka bifall till vår reservation nummer 12. Och jag tänker då på en farmaceutisk tjänst som exempelvis så kallat farmaceutsortiment. Eftersom det idag saknas en kategori av läkemedel mellan det som är receptfritt och det som är receptbelagt. Ett farmaceutsortiment omfattar i andra länder särskilt utvalda läkemedel som får säljas utan recept, men under förutsättning att det säljs på apotek, bakom disk och tillsammans med rådgivning av farmaceut. Det här omfattar exempelvis salvor till eksem, potensläkemedel eller högre styrkor av säkra läkemedel som idag är receptfria endast i lägre styrkor. Det vore också värdefullt om receptfria läkemedel med negativ miljöpåverkan skulle ingå i ett farmaceutsortiment. Då skulle en farmaceut kunna upplysa patienten om att det aktuella läkemedlet, hur det ska användas och kasseras på bästa sätt för att minimera den negativa miljöeffekten. Fru talman, så kallad reförskrivning är ett annat farmaceutiskt tjänst som vi tycker borde ingå i den här försöksverksamheten. Genom reförskrivning kan farmaceuter förlänga giltighetstiden på ett recept som har gått ut. Och detta är ju då såklart under vissa förutsättningar som tas fram i samverkan med läkarprofessionen. I Danmark har detta införts tillsammans med begränsningar kring vilka läkemedel och sjukdomar som omfattas, och med villkoret att det ska handla om en stabil medicinering till en person över 15 år. Behandlande läkare måste också i förväg ha noterat sin tillåtelse, och det ska också vara så att endast den minskade förpackningen får expedieras, och ansvariga läkare måste förskriva recept vid nästa expedieringstillfälle. Läkemedel som skulle kunna vara aktuella för reförskrivning är exempelvis insulin, blodtryckspiller eller p-piller. Blodtrycksmediciner, fru talman, eller p-piller. Fördelen med reförskrivning är att det förhindrar avbrott i läkemedelsbehandlingen och gör att patienten i lugn och ro kan kontakta sin läkare för att få en förnyelse av sitt recept. Jag tror att detta förfarande skulle underlätta vardagen för många. Fru talman, jag vill också beröra den omfattande bristen på farmaceuter. Enligt SCB har andelen arbetsgivare som uppger att tillgången på farmaceuter är god eller balanserad. Den har minskat från 93% från 2005 till 33% 2018. Och den 1 juli förra året trädde också kravet på farmaceutens kompetens och farmaceutens ansvar i samband med receptexpedieringen i kraft. Detta är något som vi kristdemokrater menar riskerar förvärra kompetensbristen ytterligare, och något som i förlängningen riskerar att äventyra både kvalitet och patientsäkerhet. Vi ser också risken att fler apotek kommer få längre kötider och försämrar öppettider, något som sannolikt kommer försämra medborgarnas tillgång till läkemedel. Vi kristdemokrater vill reservera oss emot införandet av denna lagändring av flera anledningar, men inte minst för att det inte går att påvisa att det tidigare skulle förekommit kompetensbrister som medför hot mot patientsäkerheten vid recepthanteringen. Men nu är lagkravet på plats, och vi anser därför att det är angeläget att följa upp hur den påverkar den farmaceutiska kompetensförsörjningen. Vid behov bör det även föreslås undantag från farmaceutisk kompetens vid lämpliga moment under receptexpedieringen.
Fru talman, apotekens e-handel, ja, den kan ses som ett bra komplement till fysiska apotek i såväl tätbebyggda som glesbebyggda områden. Men den kan inte fullt ut ersätta de fysiska apoteken. Dels för att det finns läkemedel som exempelvis narkotikaklassade läkemedel och antibiotikalösningar som måste beredas i samband med expedieringen. Och de kan ju inte hanteras av e-handel. Men det finns också en trygghet i att kunna besöka ett apotek och där då få råd av apotekets kompetenta personal kring användning av receptbelagda läkemedel och egenvård. Vi kristdemokrater anser därför att det är viktigt att även personer i glesbygd har nära tillgång till ett fysiskt apotek, och med den nationella farmaceutspritsen som har, då är det dessvärre svårt idag. Fru talman, idag går det att via digitala tjänster få både diagnos och behandling av en läkare på distans. Men det finns inte någon möjlighet att expediera ett läkemedel med en farmaceut på distans. För att säkra en hög tillgänglighet till apotek även på landsbygden anser vi därför att en försöksverksamhet med farmaceutisk närvaro på distans bör införas och utvärderas. Återigen är detta en ordning som finns i apotek i många andra länder. Fru talman, det är sammantaget så att Sverige har mycket att lära av apotekverksamheten i andra länder. Men jag är genuint glad över att kristdemokratisk politik inom detta område börjar få genomslag. Att utskottet nu uttalar vikten av att utvecklas apotekens del i det hälsofrämjande arbetet, ja, det är en viktig del i att stärka apotekens roll i hälso- och sjukvårdskedjan. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till Lina Nordqvist, Liberalerna, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, läkemedel. Jag börjar med det som borde vara självklart, fru talman. Läkemedel som gör oss friskare ska inte skada djur eller människor någon annanstans i världen. Sverige och EU behöver ställa hårdare krav på miljö. Och jag vill också se en miljömärkning så att vi invånare kan göra en insats som vi vill, både när vi köper receptfritt och när det finns två medicinskt likvärdiga läkemedel som vi kan välja mellan, men som kanske har olika miljöpåverkan när de tillverkas. Några ord också om ett särskilt hot. Antibiotika. Antibiotika har revolutionerat vården, fru talman. Den har revolutionerat människors liv och gett dem en framtid. Det är tack vare antibiotika som vi numera plättlätt kan bota tidigare livshotande infektioner. Vi kan rädda för tidigt födda barn. Vi kan ge cancersjuka människor en framtid. Människor kan få transplantationer som tidigare hade haft en mycket kort tid kvar att leva. Men om vi låter antibiotikaresistensen galoppera vidare, då riskerar sjukvården att förflyttas 100 år tillbaka i tiden. Till 1920-talet, fru talman. Här behöver regeringen driva på många sätt. Bland annat för globala krav i tillverkning, striktare uppföljning av apoteken runt om i Europa. Listan kan göras lång. Apoteken, ja. Apoteken är en oerhört viktig del av vården. Men den behöver bli ännu viktigare. Apoteken kan ta en större plats i vårdkedjan. Det är vi liberaler helt övertygade om. Jag är övertygad om att apoteken kan ge mer vård, mer egenvårdsstöd, bara de får chansen, fru talman. Och därför är jag väldigt glad över att Liberalernas och andra partiers motioner om just detta ser ut att bifallas senare idag. Men det behövs ännu mer förstås, det är ju inte färdigt i och med detta. Alla apotek borde ha i uppdrag att till självkostnadspris dela upp läkemedel i portionspåsar, fru talman, till de personer som tycker att det underlättar deras vardag, som behöver ha med sig läkemedel tryckt på en resa eller som är rädda för att de ska göra fel för att det är för många olika tabletter och för många tillfällen de ska hålla ordning på detta. Dessutom behövs ett mellanläge. Ett mellanläge mellan receptfritt och receptbelagt. Det kan till exempel handla om miljöpåverkande läkemedel som idag är receptfria eller som skulle kunna vara receptfria, men där miljöpåverkan gör att de bara borde lämnas ut efter råd och samtal med en farmaceut. Det kan också handla om personer som har ett recept på ett läkemedel sedan tidigare, men som har svårt att få ett vårdbesök i tid för att förnya sitt recept, fru talman.
och som då med ett farmaceutsortiment, detta mellanläge mellan receptfritt och receptbelagt, skulle kunna få en liten förpackning som tar dem vidare. Det skulle hjälpa dem och det skulle avlasta vården. Men på en punkt behöver apoteken ironiskt nog vara mindre inblandade i sjukvården, fru talman. Och då pratar jag om ägarförhållanden. Svensk lag utgår ju redan idag från att det finns en inbyggd risk för överförskrivning. Om det skulle vara så att de läkare som skriver ut medicin också fick äga apotek och sälja samma medicin. Vi vill inte ha det på det sättet. Därför är det förbjudet för läkare att äga apotek. Men det omvända är fullt tillåtet. Apotek får äga nätläkarbolag. Dessutom får läkemedelsföretag äga vårdinrättningar. Det här är ju helt galet. Verkehrt, som min tyska kollega skulle säga. Det måste göras en tydlig gränsdragning, fru talman, mellan förskrivare och försäljare. För vår hälsas skull, men också för våra ekosystems skull. Överförskrivning är riskabel på så många olika sätt. En och samma aktör ska inte kunna ha ekonomiska intressen på flera ställen längs vårdkedjan. Så enkelt är det. Och jag ställer mig därför bakom Liberalernas och Kristdemokraternas reservation 9.9 som handlar om just detta. Slutligen ett varmt tack till er alla. Nya läkemedel måste ju nå människor på ett jämlikt sätt i vårt land, oavsett postadress naturligtvis, oavsett vad det är vi drabbas av för sjukdom, vad som händer oss under livet. Därför är jag väldigt glad över att riksdagen senare idag sätter ner foten om detta. Vi liberaler vill se mer nationell styrning på läkemedelsområdet. Och när det gäller riktigt dyra terapier, för sällsynta tillstånd, genterapier och annat, där vill vi att staten tar ett större finansiellt ansvar. Vi tror att det behövs. Så jag är mycket glad över att en majoritet av er, mina kollegor, håller med oss liberaler och kristdemokraterna om att vi behöver hitta en väg där staten, läkemedelsföretagen och sjukvården tillsammans kan säkra god behandling för människor med sällsynta tillstånd. Varmt tack för det. Det kommer kännas fint att se de gröna lamporna tändas vid voteringen idag. Grönt ljus för bättre liv. Tack så mycket. Tack för talman. Tack för det. Och då finns det inga fler anmälda talare. Och därför är debatten med anledning av socialutskottets betänkande 8, apoteks- och läkemedelsfrågor.